Velkommen til bokklubben, Kjell Westø. Din nye roman, Svik 1938, går rundt temaer som du har vært inne på før. Men jeg leste at denne gangen var det et fotografi som satte I gang historien for deg. På sett og vis var det så. Det var et fotografi som jeg hittet I en finsk bok. Det var en bok utgiven av polisen, så mye kan jeg si, men så mye mer kan jeg ikke si, for at jeg vil ikke at mennesker skal få forhåndstanker om hva berettelsen handler om. Men det var en bild som jeg tittet på og tenkte at så der kanskje det ser ut mot slutet av min roman, som jeg skal skrive. Ja. Så da begynte du rett og slett å se for deg hva som hadde skjedd før dette punktet som det fotografiet var et bilde av. Ja, og der inngikk også, for det kom også en masse bilder. Fast jeg selv ikke kan måle og tekne alls, så jeg enda en veldig liksom, visuell forfattere, det vet jeg. Så fotografier, bilder, levende bilder, enskilde scener fra gamle dokumentærfilmer, bilder av olika slag har alltid varit jättestora inspiratörer för mig. Och det liksom när jag hittar en bild som fascinerar mig så kan jag sitta och titta på den i hur länge som helst tills de där människorna på bilden börjar tala till mig. Så. Svik 1938 är en ganska förtättad roman. Den är alltså kortare än flera av dina föregående romaner. Är det en historia du måste jobba mer med och hugga på en måte av en del stoff? Men på sätt och vis är det inte så, det är annorlunda, den här boken är annorlunda än mina två föregående till exempel. Men det som människor glömmer hemma I Finland och I Sverige till exempel är att jag faktiskt en gång för 12 år sedan har gett ut en väldigt tät 200-sidig, lite thrilleraktig roman. Man glömmer också att jag har gett ut 3 novellsamlingar. Jag har börjat som poet. Den korta formen är inte ny för mig, den är snarare nygammal om man säger så. Men jag ville definitivt, det är någonting jag har gjort medvetet. För efter där vi en gång gått och går inte ensam ut I natten så kände jag att nu har jag åtminstone för en tid framöver gjort dessa episka fresker som bygger på jättestort persongalleri, lång tidsaxel, flera årtionden. Jag ville skriva tätare och intensivare och jag ville också göra något med språket. Jag ville gömma ännu mer mellan raderna och åstadkomma suspens. Spänning på det sättet. Men vad tänker du att det ger en roman att ha en historisk förankring? I bästa fall så ger det en känsla av liv, av riktigt liv. Det ger liksom smak och dofter och en känsla av att man vandrar på de där gatorna och att man är nära de där människorna det handlar om. Sen leker jag ju också med historien hemma. I Finland har jag just det där ryktet att allt stämmer I mina böcker, liksom, men ibland luras jag ju. Att det kan finnas mitt bland en massa korrekt återgivna detaljer så kan det plötsligt finnas en gata eller ett musikstycke eller en skådespelare, filmstjärna som jag har hittat på helt själv. Så man ska alltid komma ihåg att romanförfattaren älskar att ljuga och vi har licens för att göra det. Jämfört med historikerna till exempel som inte får hitta på. Men det är klart att hitta på och ljuga det innebär också ett etiskt ansvar och jag känner ett stort ansvar när jag berättar både för den epok jag skildrar och de människor jag har skapat. Det gör jag. I romanen är det en episode där en judisk friidrettsutöver vinner en etappe. Han vinner ett löp I en konkurrens väldigt tydligt. Det är något som publikum uppfattar klart. Likevel så blir han dømt til fjerde plass. Din skildring av dette har ført til at Friidrettsforbundet I Finland nå har gått ut og endret på en historisk episode. Hela hösten med Hegring 38 var helt fantastisk for meg I både Finland og Sverige, for boken togs veldig vel emot I begge länderna. Men til det allra finaste hörde då detta att liksom jag gjort I tidigare romaner så använde jag en verklig händelse. Detta har hänt I Helsingfors 1938. Helsingfors blivande olympiastadion var ny då. Det var invigningstävlingar. Denna löpare vann. Placerades som 4. Ingen gjorde något. Han hette något annat I verkligheten. Jag har gett honom ett annat namn I boken men annars följer jag precis händelseförloppet precis så som alla källor återger det.
Och det som hände i höstas var att det blev mycket diskussion om detta. För det togs upp av journalister att detta har verkligen hänt i Helsingfors. Och först bad Finska friidrottsförbundet om ursäkt. Han är dödlöparen, men han har en dotter, han har en brorson som lever. Och inte nog med det, det gick ytterligare några veckor så ändrades resultatet efter 75 år. Så han fick sin seger på stumt. Och då tänkte jag att, oj, det hade jag... Jag är före detta journalist själv, så jag visste att folk skulle hitta detta faktum, att det är baserat på en verklig händelse, men att det skulle hända så mycket kring det och att det kunde leda till ett så märkligt och fantastiskt resultat att han faktiskt återupprättas på stum. Det hade jag aldrig kunnat föreställa mig. Det heter så att alla goda ting är tre. Nu är du för tredje gång nominerad till Nordisk råds litteraturpris. Detta kan väl inte gå galt? Det kan det, men jag tänker inte i så fall på att det är klart det vore fint att vinna det, men där finns, jag vet inte, det är 13, 14, 15 bra böcker som är uppställda och det är stort redan att vara nominerad. Om det inte blir jag så kommer jag att ta det som en människa. Men det är klart det vore fint. Vi vill i hvert fall ønske deg lykke til. Og tusen takk for at du tok deg tid til å komme til bokklubben.